Redo för avspark. Det är Dahlkurd som ska sparka igång matchen här på Ben Hamad. Hamad kan hålla i bollen. Nyheter. Hamad. Kustovic. Robert Björnqvist. Bergmark. Kustovic. Slarvig boll och Hamad kommer inte åt bollen. Messi planhalva och kan sätta fram bollen till Hamad som kan lyfta ut bollen men stoppas av Andesani Karim. Eftersom Hamad får frispark. Med mer antal mål, men titta på Örebro som alltså har haft en sån tung säsong. Försvarsmässigt så har det ju varit ganska bra. Det är ju bara Halmstad och BP som är bättre i det avseendet. Samtidigt som Amin försöker gå in i banan och då kan Hamad kontra. Boll för Jake Larsson, men den ska väl... Ja, lura två bakgrundsspelare. Kan skicka bollen mot Gilan Hamad. Vad kan Hamad göra då? Får inte tillbaka bollen mot... Ja, och bollen undan. Det var Björnqvist som räddade upp den där situationen. Här kommer Gilan Hamad. Kommer inte förbi på kant där helt enkelt. Ytterbacken. Fabio Dix, bra huvudspelare. Här kommer Hamad. Bollen nickas undan. Och då är det Hamad som kliver ut för att ta hand om kvar av den första halvleken. Upp med Andreasson och upp med Björnqvist och det är en ganska bra hörna och Hamad kan lyfta in bollen på nytt. Skickar den där bollen bort mot passningen riktigt. Tar klivet upp i Superettan, men det har varit en tuff säsong för Dahlkurd. Ska vi se nu då om man kan skapa någonting här. Det är en fin möjlighet nu kanske för en kvittering när Karim sätter fart och fälls och det måste vara frispark. Men bollen kvar och här är ett mål för Rodin Deprem som gör mål. Örebro vinner bollen till Hamad. Hamad kan lyfta den till... Då har vi det sista som händer av den första halvleken. Hörnan som kan bli farlig. När bollen nu är det dags att blåsa igång den andra halvleken på Bern Arena. Och ja, örebroarna verkar ha fått en liten hårtork där av Christian Järdler. Sponsorintäkterna, publikintäkterna har inte varit... De man hade hoppats på och Lulla får inte tag i den bollen och Hamad och Hamad får inte med sig bollen. Samtidigt som Slimon kan spela ut bollen till Hamad. Hamad, vad kan han göra? Skickar ut bollen för Björn och Ture. Hamad, nu bättre läge för Örebro kanske att kliva på i offensiven. Hamad har med sig Moses, har med sig Björnqvist som inte har varit så offmål för båda lagen här. Vi ser om Örebro kan få en chans att få till en kvittering. Här kommer Hamad och får med sig en frispark. Vi får se om Milleskog kan hitta på en anfallare som har kommit in. Sagt har tränat på bra här den senaste tiden och nu tycker Järdler att det är dags att Kurd Östersund, vilken viktig match på studenterna så här på söndag. Som har Västerås borta, J Södra där 7 minuterna, det känns ju inte troligt med tanke på hur matchen har gestaltat sig tidigare. Ja, den som plötsligt såg ganska bra ut för Örebro att få häng
på Örgryte ifrån Gillon Hamad. Ska skjuta direkt där. Här kommer Hamad prova med skott. Så det är bra. Och målvakten Viskosi gör en fin räddning. Nu hörna för Örebro. Hamad på nytt. Skickar in bollen och den nickas undan. Milleskog! Frisparken igen samtidigt som det är byten på gång. Det är en bra frispark av Gillon Hamad. Skickar undan bollen. Går ändå till Örebro-spelare i form av Barsom. Björn Kvitt. Schlimon. Hamad. Hamad till Björnqvist. Bra spelat. Björnqvist. Men har ju en del tuffa matcher. Trelleborg borta blir ju svårt. Och Halmstad borta också. Så att bollen kvar i spel i alla fall. Från andra mål i matchen. Och